På Näsbyparksskolan i Täby arbetar mellanstadieläraren Kerstin Nilsson. Hon har under de senaste åren använt datorer som redskap i sin undervisning. Hösten 95 då fick hon hand om en ny fjärde klass. Och de följdes under läsåret 95-96 av filmaren Birgitta Lagerlund. I det här programmet, från flaskpost till e-post, får vi ta del av Kerstins tankar och idéer. Och vi får följa elevernas datorutveckling. Från de första, ibland stapplande stegen vid datorn, och fram till stora projekt på internet. Flaskpost och e-post, två mycket olika sätt att kommunicera. Kerstin Nilsson och hennes klass 4C i Näsby Parkskolan i Täby har prövat på båda under sitt första gemensamma år i skolan. Jag började ju då med min 4 i höstas med ren ordbehandling, att lära sig de olika knapparna på tangentbordet helt enkelt. Och det var ju många av mina elever som aldrig hade sysslat med datorer tidigare. Så att det var ju en liten invändningsperiod, men det gick väldigt fort. Vad är det du har i handen, Sema? Disket. Du har en disket? Mm. Vad står det på den då? Precis. Det är ju många små steg. Att starta datorn, att öppna ett dokument, att skriva och att spara. Det är ju på det stadiet vi befinner oss nu, en vecka in på höstterminen. Nej, där ska Täby stå. Ja. Eller hur? Ja. Lite längre ner. För mig gäller det ju först nu att få till stånd arbetsformer som gör att vi inte hela tiden måste göra samma saker, utan att arbetet flyter och de jobbar på i sin takt med olika ämnen och olika projekt. Och då smyger sig det här med datorn in på ett naturligt sätt. Vad är det för en dator? Vänta, tryck. Snart var det dags för nästa stora steg. Att skriva och skicka elektronisk post, e-post. Och då till att börja med på svenska. Ska vi skriva till Marks pappa då? Ja. Kom Mark. Kom, får du sitta här. Jag hade inget intresse för datorer för några år sedan. Men sen insåg jag plötsligt kommunikationens betydelse. Och jag såg framför mig hur vi kunde knyta kontakter världen över. Okej, det var det. Hur är vår adress nu, hörni? Vår klassadress. Få höra. KNN klass Caroline. Och jag hittade ett barn- och ungdomsprojekt på internet som heter Kidlink. Och det var då det riktigt tog fart. Kidlink ger fantastiska möjligheter för oss i skolan. Om du bläddrar neråt lite här ska vi se. Där. Read the most recent response. Ah, titta! Där är det! Ta fram det då och få se. Det är från dig. Ja. Det här har hela världen kunnat läsa. Var just precis Helene Wieland från Näsby Park i Täby, Sverige, tycker. Via Kidlink på internet kan både barn, lärare och skolor knyta kontakter världen över. 4Cs första internationella utbyte blev med en isländsk skola, Grandarskoli. För första gången skulle barnen skriva brev på engelska. Och tack vare frivilliga krafter från högstadiet blev det inget stort problem. Names. Eftersom det här då har varit en 4 så har de ju inte kommit så långt när det gäller engelskan. Framförallt i höstas då.
då behövde jag hjälp av högstadieelever när det gällde att översätta brev, till exempel till grannars skola, eftersom vi måste kommunicera på engelska med våra isländska vänner. Och jag tycker det är roligt med den här vertikala linjen i skolan. Jag tror vi måste arbeta mer på det sättet. Jag tror vi har mycket att ge varandra. Spring is back. It is a wonderful feeling. The nightingale is chirping and the chaffinch is building his nest. Språkutvecklingen betyder ju mycket, tycker jag. Det är ju det som barnen framför allt ser. Man frågar, vad är det som är så bra i det här projektet? Och jag lär mig engelska, säger de. Men det är ju så hemskt mycket mer. Och sen att det är lättare att känna sig delaktig och engagerad när det är kommunikation på riktigt, att man ska dela med sig av sina resultat. Har ni kommit fram till vad Dennis är någonstans? Nej. De skulle göra det upp. Det ska inte de göra. Nej, det är ni som håller på att titta på det. Ja. Vi kan ju inte hålla oss här inom skolans fyra väggar, utan vi måste ju ut i världen. Det måste ju bli en verklighetsanknytning. De måste få jobba med projekt som berör dem. Tänk vilket äventyr du och din gulliga katt Findus kommer att få vara med om. Hur känns det pirrigt? Båten är väldigt fin, tyckte vi. Det första riktigt stora kommunikationsprojekt på internet som klassen deltog i blev Globträdets Blue Wave. Det är ett fantastiskt projekt som engagerar både barnen och mig. Vi följer en ensamseglare, Dennis Ören, runt jorden. Han har en liten katt med sig. De gör en nonstopsegling för att uppmärksamma två FN-dokument, nämligen det om barns rätt och Agenda 21. Ja, och sen ska han då segla vidare ner. Långt, långt här. Ja. Och så ska han runda Goda Hoppsudden här nere, Afrikas sydspets. Och så ska han segla vidare över Indiska oceanen och bort mot Australien. Riktigt vilken väg han ska ta där, det undrar jag. Tänker England nu och Falmouth, där startade han. Och vilket land ligger västerut om han seglar neråt? Söderut. Australien. Men så långt har han inte kommit än. Han är i Europa. Hörrni, innan ni läser vidare så vill jag att ni ska ta reda på var Biscayabukten ligger. Ni måste ha en kartbok så att ni kan se. Det som är bra i det här projektet tycker jag är att det integrerar många ämnen. Geografi naturligtvis. Vi tittar ju ständigt på kartan för att se var Dennis befinner sig. Vi kommer in på olika språk. Ja, det finns alla anknytningar. Där är Biscayabukten. Dåligt väder hela vägen ifrån, vad ska man säga. Överspolning hela tiden och styr kuling. Det var ända sig igår kväll faktiskt. Att lätta vindar hela natten. Att skicka en flaskpost ingick också i projektet Blue Wave. Tanken med flaskposten var ju att han skulle slänga den i havet någonstans utanför Australien. Och vi skulle då kunna följa vindar och havsströmmar och fantisera om var just vår flaskpost skulle hamna någonstans. Han skulle ju då ta miljöprover, framförallt vattenprover. Och inspirerade utav Dennis Ören så tyckte vi att vi ville ägna oss åt vatten här hemma. Med inspiration från internetprojektet Blue Wave beslöt Kerstin Nilsson och barnen i klass 4C att all NO-undervisning under läsåret skulle handla om just vatten och miljö. Och för att vi riktigt ska förstå de här olika stegen, hur vattnet renas, så hade Jorma och jag tänkt att det vore väl kul att bygga ett eget litet reningsverk. Miniatyr. Ja, en liten modell. Tror ni att vi grejer det? Ja. Okej. Jag känner att det har ju blivit mer projektinriktat nu.
På det sättet har det blivit annorlunda. Tror jag. Det kändes svårt till att börja med, men det har jag lärt mig, att söka hjälp utav kollegor och kontakter för min egen del och för att mina elever ska se hur man söker information och hur man söker hjälp. Jag måste ju veta i vilken riktning jag vill driva saker och ting. Men jag får ju inte vara låst att jag vill ha det på ett visst sätt, utan det är ju här eleverna måste komma in med sina idéer och sina förslag. De måste känna sig delaktiga i processen. Kan verkligen vattnet åka upp för? Hallå, det kommer att stå så här. Oh. Det kommer att gå i olika steg. Annars hade inte det funkat, Daniel. Det har du rätt i. Det hade det aldrig. Det kommer vara som en trappa. Precis. Det är ju väldigt viktigt att alla känner sig delaktiga i projektet, även om de inte deltar aktivt. Så att det är viktigt med att de som är med i projektet redovisar för klassen på olika sätt. Så alla är informerade om vad vi håller på med i de olika vrårna. För att de här mikroorganismerna ska kunna leva och förorena vattnet och liksom, ja, bryta ner organiska ämnen, så måste de ha syre. Och i vårat reningsverk har vi tagit ett sugrör och blåst. Fyra Cs resultat och erfarenheter av att rena vatten fick även kamraterna på Grandarskoli på Island ta del av. Och när sen Grandarskoli startade internetprojektet Life in the Ocean, en jämförande studie av fiskets betydelse och vattenmiljön, passade det bra in i 4Cs NO-satsning. Kolla i den här, kolla i den här. Det är kryllar och grodyngel som vi har hittat. Och då tyckte vi att det var viktigt att ta vattenprover och titta på djur och växter runt och i Rönningesjön. Lägg den på den här. Det är sån här grodig. Lägg på den. Nej, jo, det är ju vitt. Är det? Ja. Stackars musla. Vi har lärt oss mycket om pH-värde, trots att den här klassen bara går i 4, men det kändes motiverat och det har gått alldeles utmärkt. Vi provade det här igår i skolan och vi fick det knallgult. Och enligt våra undersökningar så är Rönningesjön inte försurad till vår stora glädje. Hur gör du för att hitta de här olika projekten på internet? Ja, minst en gång om dagen öppnar jag min brevlåda. Då prenumererar jag på en brevlåda i Kidlink som heter Kidleader. Och det är då ett forum för oss vuxna som är intresserade av att hitta projekt och kommunicera med varandra globalt. Och där är det många lärare som föreslår projekt. Och är det då några elever som tänder på idén, då tar vi tag i det. I vintras tyckte vi att vi måste undersöka vatten i fast form också, is. Och då var det ett projekt inom Kidlink. Det var den här polarforskaren Dave Hess som sitter då på en forskningsstation, McMurdo, på Antarktis. Och vi hade då möjligheter att skriva till honom och fråga honom om olika saker. Men hur gör jag nu för att kunna skicka från min bärbara? Good morning, Mr. Hess. We have some question about Antarctica and how life is for you there. Have you seen any penguins? Have you dived into the water there? How often do you get food and other things from US? Men vet ni var ni ska skicka det här någonstans? Nej. Nej, men ni ska skicka det till den här adressen. Han svarade och vi kunde ta del av alla andra barn. Ungdomar frågade honom också.
Och det har givit många ingångar, inte bara i en undervisning utan i matte och i engelska, ja, väldigt mycket olika saker. Vet du det, i 20 mil så det är 32, vet du det, 30 kilometer. Ja! Ja! Bra! Nackdelar. Ja, när du tänker på det här projektinriktade arbetssättet och alla de här kontakterna vi har, så tar ju det tid. Men man får ut så mycket i slutändan så att det är värt den tiden och det engagemanget som det kräver. Till er den här veckan ett arbetsschema på det som ska göras. Jag tror att det är viktigt att de fasta ramarna är väl definierade. Det måste vara lugn och ro. Sen ska det vara högt i tak för allas individualitet. Hur ska barnen annars känna att det här är deras arbetsplats? Vi kommer inte kunna hantera situationen i skolan om vi inte strävar efter att ha en individanpassad skola. Våra barn måste få jobba själva handgripligt och teoretiskt för att tillägna sig saker och söka kunskaper. Sortera och värdera. Det är där vår nya lärarroll ligger och inte minst att entusiasmera eleverna. Där har vi en stor uppgift att fylla. Och som bevis på hur duktiga ni är att hantera datorer så vill jag ge dig Gustav ditt körkort och dig Daniel ditt körkort. Grattis! De var ju väldigt förtjusta då i början att få börja hantera datorer. Nu är det självklart att datorn ingår som en naturlig del. Naturligtvis att kommunicera då, men även när det gäller annat, att träna baskunskaper. Diskussion. Det måste vara SO. SS. Det måste vara mycket basträning och sen kommer de här projekten till ovanpå det. Och det är klart att vi har jobbat en hel del med det på lektionstid, men det har ju blivit väldigt många fler timmar vid tangentbordet för de allra flesta barnen för att de tycker det är så roligt. Men hörni raringar, nu måste ni gå. Nej, inte nu, Claes. Inte nu. Jag ska inte göra det, jag ska bara visa. Ja, jag vet. Jag vet hur man gör. Men måste man som lärare vara intresserad av datorer och teknik för att arbeta som Kerstin Nilsson? Jag är ju inte alls teknikintresserad egentligen. Jag har väl blivit lite mer, men vi ska inte behöva vara det, utan det är den pedagogiska processen som vi ska syssla med, tycker jag. Och tekniken måste vi få hjälp med, annars så blir det inget bra för oss i skolan. Vi ska inte behöva vara teknikfrikar. Kerstin Nilsson har också under året undervisat sina kollegor i konsten att hantera en dator. Och skillnaden mellan de vuxnas och barnens sätt att närma sig den nya tekniken är stor. Men nu, jag ska ju vara inne på min diskett och ta ju på. Nej, när du är inte inne på din diskett nu. Nej, jag ska ha in det. Nej, utan det är när du ska spara sen, så ja. Sparar du på din diskett och sparar du på A. Jo, men du ska. Barnen är ju helt orädda. Och det är ju inte vi vuxna. Det blir väldigt stor skillnad och barnen är mycket snabbare. Så att där gäller det ju för oss vuxna att se barnen som en resurs. Tillsammans ska vi ro den här skutan i land. Aha, är det där felet jag gjort tidigare? Okej. Okay. Nu fick jag svar på varför jag alltid misslyckas. Hela klassen vill
vill tacka dig och så. Och ge körkort. Datakörkort. Uh-huh. För att du har varit så flitig och jobbat med datorerna rätt mycket. Tack så mycket. Och du har varit jätteduktig, Jorma. Tack så mycket. Ni har varit jätteduktiga i slöjden också. Det är fantastiskt att få jobba med. Det är inte så många som har såna här, eller har alla såna här fina kort.